Nu då? Är det för mörkt eller är det för ljust? Skitsamma. Det finns väl egentligen 3 anledningar till det här betet. För det första så har man ju märkt att gäddorna ibland vill ha ganska små beten. I alla fall i en av sjöarna där jag fiskar. Sen skulle man ju om man har tur kanske få en lite större abborre också. För det andra så har jag gått och fnulat ett tag på den här typen av tail. Någon form av halvcurly kan man väl kalla det. Det vill jag testa och se om det funkar överhuvudtaget. Och sen för det tredje så skulle jag vilja göra en sån här injektionsform. För det har jag inte gjort ännu. Eller jag har ju nog gjort det någon gång men det var jättelänge sedan. Men jag har inte gjort någon sån i ett avsnitt. Så det ska jag försöka göra. Sen är ju tanken, den är väldigt simpel den här. Men jag tänkte i alla fall att man ska kunna fiska den så här. Och om inte det funkar så kan man fiska den så här också. Så den ska liksom, ja. Det ska se okej ut åt båda hållen, får man väl säga. Så nu så ska jag göra en form. Men jag måste ju börja med att hålla på med lera. Så är det med allt den här gången. Testing. Jaha då. Formen är färdig. Jag vet inte hur det kommer gå det här faktiskt. Jag var tvungen att gräva långt in i skåpen för att hitta en slatt silikon. Så det är därför det är någon form av grå historia den här gången. Jag vet inte alls vad det här är för silikon, men det är jävligt sladdrigt och mjukt. Den ena är lite mer grå än den andra, så att den här hade jag för lite härdar i. Så det tog ju typ en vecka innan den var färdig. Den här hade jag mer härdar i, men det tog lång tid ändå. I alla fall några dagar. Men vi måste testa, så får vi se. Jag har i alla fall en sån här också. Den är knappt använd, så att ja, jag är inte någon injektionskille. Men det kanske blir. Jag kommer köra en i sån här ultrasoft. Och sen en i extra soft. Jag har byggt en sån här också. Så att jag kan klämma ihop formen. Men jag ska börja med att värma den här grå historien i mikron. Jag ser skit i den här.
Oj. Det är mycket det där. Det blir någon rödaktig motoroil. Får vi se då. Nej, den pajade. Fuck it. Precis när jag var redo. Nu får ni ursäkta om ni ser dåligt och om jag klantar till det här. Svårt att veta hur mycket man ska skjuta i, men jag tror jag sköt i rätt mycket för det svämmade ut lite här på sidan. Nu ska jag försöka öppna den här. Så får vi se hur det ser ut. Och jag sprutade i lite mycket kanske, men ja. Jag ska kasta den i vattnet så den får stelna. Försöker ta bort det här spillet. Så man ser lite bättre. Den har fyllt ut i alla fall. Men den har inte sjunkit ihop någonstans. Så den här kan vi ju testa. Det syns att det var motoroil i den där. Det blir lite grönt. Jaha. När man har pillat bort allt överflödet då ser det helt okej ut. Så får vi se om det blir något simmeri. Men det får bli simtest i badkaret. För det är fortfarande varje vinter. Helvetes vinter. Då ska vi se om jag kan försöka knyta ihop den här säcken och avsluta det här avsnittet. Det blev faktiskt riktigt bra den här gången. Det är inte ofta jag säger det, men jag blev faktiskt sjukt nöjd. Det var ju lite av ett experiment med den här tailen. Jag har aldrig gjort något sånt här innan. Man hade en idé i huvudet om hur den skulle röra sig. Och den rörde sig faktiskt precis så som jag hade tänkt. Jag har ju simtestat i badkaret. Och jag riggade en med tailen uppåt och en med tailen neråt. Den röda har tailen uppåt. Och den där lite mörkare tailen neråt. Och det är väl inte någon jättestor skillnad direkt. Men personligen tycker jag att det blev bättre med tailen neråt. Sen så var det absolut bäst med ultrasoftplasten. För då börjar den att röra sig enklast. Det behövs inte lika mycket fart. Men det är ju svårt när man är i badkaret och simtestar. Helst så hade man ju velat kasta och veva. Det är då man får en riktigt bra känsla för hur betet rör sig. Jag målade ju 2 stycken och här är den ena. Lite orange på magen och silverfjäll och så. De här rackarna, de tänkte jag faktiskt ge bort. Så skriv en kommentar. Så väljer jag ut en av kommentarerna.
Och så skickar jag dem. Nu är avsnittet slut. Så tack för att ni har tittat. Och vi ses snart igen. Hej på dig.